person har man ju alltid ont om tid. Och man har alltid en känsla av att man är otillräcklig. Att det är så ofantligt mycket man inte hinner uträtta. Man could challenge some of his answers. It was impossible to ignore his questions. So for all whose lives Olof Palme touched, the world has become a far lonelier place. Jag tror att det är först nu som svensken i gemen inser det. De av oss som hade tillfälle att resa med honom utomlands och följa med honom under åren, vi såg ju hur tyst det blev i salarna när Olof Palme skulle tala. Hur förväntningarna steg, hur annorlunda hans röst och budskap var i förhållande till många andra. Он оставался всегда человеком, у которого были свои идеалы, очень четкие и ясные. И он за них всегда боролся. Он за них готов был бороться с любым, с американцем. Если бы мы оказались виноваты с нами, и у нас были и споры по некоторым вопросам с ним, и с любым другим. En partiordförande, en statsminister, en agitator, men samtidigt en medlare. En statsman har gått bort. Aktad, men på samma gång djupt kontroversiell. Det här är historien om en man som det alltid stod strid kring. Det är 1969. Olof Palme på väg att bli statsminister. Jag har då kongressen att till partiordförande utse Olof Palme. Ja. Svaret enhälligt ja. Det var ingen som höll inne med applåderna. Palme var det naturliga valet, och det trots att han verkligen inte kom ur arbetarklassen. När Palme blev partiordförande hade det socialdemokratiska partiet 80 år på nacken. Det var på sätt och vis en vördnadsbjudande institution av valkiga nävar och präktiga ombudsmän. Men Palme kunde verka som det kommit in en hermelin bland katterna. Men Palme var inte den första akademikern. På många sätt var det Branting som Palme skulle ta arv efter. Branting, agitatorn och fredskämpen. Det var på den tiden då socialdemokratin kämpade för rösträtt och 8 timmars arbetsdag. Det skulle bli ett folkhem till slut kring Per Albin, den stridbara marxisten som förvandlades till en både rund och omtyckt landsfader med villa i Ålsten och bowlingklot i garderoben. Det var alla de sociala reformernas år. Sen kom Sveriges längste statsminister. Det var när Sverige började få råd till allt möjligt. Att åka charter ner till värmen till exempel. Sverige hade börjat flyta ovanpå. Det var Erlander som hittade Palme. Palme blev Erlanders pojke. Men när Olof Palme på allvar kom in i bilden såg världen annorlunda ut. Olof ska få sin chans i talarstolen. Kommer de inte hit så finns det tillfällen att ockupera andra lokaler. Kanslihuset är en lämplig lokal. Kårhusockupationen i Stockholm 1968. Olof Palme ställdes till svars för regeringens utbildningspolitik.
ska jag säga, det samhälle som vi ska ha, det är ett demokratiskt samhälle. De bygger på fria allmänna val. De avvisar våldsmetoder för att lösa samhällsproblemen. De Gaulle, stabilitet, officiella arbetarledare, likaväl som borgerliga politiker. Det sena 60-talet var studentrevoltens år. Runt om i Europa marscherade studenter under arbetarrörelsens gamla fanor. Nu var det studenterna som skulle störta det gamla ner i gruset. Jag kommer hit för att se hur man lyssnar på vad man ska säga och resonera med människorna. Olof Palme hade kommit till Malmfälten i Norrbotten för att möta 4000 vilt strejkande gruvarbetare. Han personifierade motståndaren när han kom. För protesten riktade sig mot regeringen, det statliga LKAB och mot det egna facket. Socialdemokrati i tre versioner. En vänsterprotest mot den svenska modellen. Senare skulle det bli Olof Palmes uppgift att försvara det hans föregångare hade byggt upp mot ännu häftigare angrepp från höger. Demokratins mål kan aldrig nås med förtryckets medel. Man kan inte rädda en by genom att utplåna den, bränna åkrarna, förstöra husen, spärra in människorna eller döda dem. Vietnamkriget, en hel generation som väcktes till politiskt engagemang och internationell medvetenhet. Ett fotografi från den tiden som nästan blivit klassiskt. Olof Palme demonstrerande sida vid sida med Nordvietnams Moskva-ambassadör en februarikväll i Stockholm 1968. Bertin Svastrom, chủ tịch hội ủng hộ Việt Nam. Tôi đi giữa. Nhưng mà tôi là đặc phái viên của chính phủ đến thăm đất nước Thụy Điển là một nhà ngoại giao và là khách của chính phủ. Tôi rất băn khoăn về vấn đề đó và đem hỏi ông ta Tage Erlander là thủ tướng lúc bây giờ. Thì ngài Tage Erlander có nói với tôi rằng ông cứ việc đi dự. Ông tin rằng ở Thụy Điển từ tả sang hữu đều ủng hộ Việt Nam. Thế là tôi được sự đồng ý của chính phủ Thụy Điển cho dự cái cuộc tuần hành đó. Ông Tage Erlander có chỉ định ông Olof Palme cùng tham gia cuộc biểu tình đó với tôi và nói với ông Olof Palme là ông viết bài diễn văn đi và đưa cho ngài đại sứ xem trước. Nhưng mà vì vốn có lòng tin ở bạn bè, tôi không xem trước cái bài diễn văn đó. Tối hôm đó trời rất rét, hơn 1 vạn nhân dân Thụy Điển đã cầm đuốc sáng đi biểu tình trong đêm tối và tới trung tâm thành phố, nhiều diễn giả lên tiếng, trong đó có Olof Palme. Qua những lời phát biểu của Olof Palme, tôi nhận ngay ra đó là một nhà đại dân chủ, một chiến sĩ bảo vệ kiên quyết hòa bình và công lý, yêu chuộng tự do và độc lập, sẵn sàng ủng hộ các nước nhỏ bé giành độc lập của mình. Ska man tala om demokrati i Vietnam är det alldeles uppenbart att den i betydligt högre grad representeras av FNL än av Förenta Staterna och dess allierade juntor, hade Olof Palme sagt i sitt Vietnamtal.
Men Palmes beskrivning av de amerikanska försöken att bomba förstånd i vietnameserna väckte ont blod på mer än ett håll. USA kallade hem sin Stockholmsambassadör för konsultationer, som det hette, och den borgerliga oppositionen i Sverige hade bästa kommentarer till Palmes brandtal om USAs roll i Vietnam. Man frågar sig vilken skada sådana brandtal gör och varför man inte, om man råkar vara en kort tid tillförordnad utrikesminister, håller mera balanserade tal där man gör en mera avvägd framställning, sådan som vi har fått sedan herr Palme inte längre fick föra talan. Efter fattig förmåga så var det ett brandtal till förmån för de fattiga och förtryckta människorna där. Nu har statsministern solidariserat sig med Palmes uttalande och Palmes uppträdande, vilket i och för sig är allvarligt. Därigenom så har Palme fått ett för stort utrymme. Det är inte han som är huvudpersonen, utan det är statsminister Erlander. Och det är han som måste närmare utveckla hur han egentligen har handlagt denna fråga om förhållandet mellan Sverige och USA. Statsrådet Palme, kommer ni att kräva hans avgång? Ja, jag skulle inte ha någonting emot att statsrådet Palme avgick fortare än kvickt. Mötesdeltagare, låt oss bygga en vaktkur åt Holmberg ute på Arlanda. Där kan han sitta och se ambassadörerna komma och gå. Det här var en av de första turerna i ett diplomatiskt krig som pågick i år framöver. Lilla, alliansfria, neutrala Sverige i ordkrig med supermakten i väster. Det har stått i tidningarna att frånvaron av en amerikansk ambassadör i Sverige skulle bero på att den amerikanska regeringen ogillar den politiska regimen i Sverige. Detta betecknar jag som helt osannolikt. Det skulle ju betyda att den amerikanska regeringen gillar regimerna till exempel i Sydafrika och Grekland och Spanien och Bulgarien och andra ställen där man har ambassadörer. Så jag är övertygad om att det kan ju omöjligen vara detta skäl som gör att det idag inte finns en amerikansk ambassadör i Sverige. Och så blev då Olof Palme, 43 år gammal och med examen från Kenyon College, hedersdoktor där. Det var som ett fältslag i gamla tider. Från skilda håll avancerade trupperna mot varandra. Från ena hållet kom den lärda positionen, klädda i svarta kåpor och doktorshattar. Från andra hållet kom hamnarbetarna i vita stålhjälmar, sportskjortor och med plakat. I Kenyon College, Ohio, hade det inte varit en demonstration på 200 år. Så det var ovanligt för det första att se en statsminister på universitetet. Det var också mycket ovanligt att se tre busslaster med hamnarbetare som skulle tala om för Palme vad de tyckte om honom, om svenskarnas behandling av ambassadör Holland. Det man nu gör, det är att plåga människor, plåga en nation för att förödmjuka den, tvinga den till underkastelse under maktspråk. Och därför är bombningarna ett illdåd. Och av det har vi många exempel i den moderna historien. Och de är i allmänhet förbundna med ett namn.
Guernica, Oradour, Babi Yar, Katyn, Lidice, Sharpeville, Treblinka. Där har våldet triumferat. Men eftervärldens dom har fallit hård över dem som burit ansvaret. Nu fogas ett nytt namn till raden. Hanoi, julen 1972. You do have to question whether somebody can denounce you having stayed as a Nazi, having stayed out of the fight against the Nazis. It was a slip of the tongue. Obviously, Mr. Palmer was a very emotional fellow. He was very dedicated in his view to what he thought was right. It's perfectly all right. We can debate these issues, really, with our people who differ with us. But to have somebody call you a Nazi after you spent a large amount of your effort defeating the Nazis is really quite a shock. As for the merits of the war, they're debated, of course, but the facts that have come to light since the war make it very clear that the entire operation was mounted from the north, was run from the north. Now, the bombing of Hanoi in 72, the Christmas bombing of 72, clearly that was no massive bombing. The North Vietnamese said that in that bombing, they lost something like 1,200 or 1,300 casualties, something of that nature. Now, to lose that many casualties in a big city bespeaks very careful targeting by our bombers, not to have a mass bombing. This was no Dresden. This was no Berlin. This was very careful bombing. Olof Palme gick själv ut och samlade namn i protest mot USA:s bombningar av Vietnam. Men den framväxande FNL-rörelsen var otålig. Den ville att Olof Palme och regeringen skulle gå längre. En av FNL-rörelsens förgrundsfigurer var författarinnan Sara Lidman. Ju mer man kom in i och studerade detta krigs bakgrund, desto mer såg man det ju som den rika världens krig mot tredje världen, det multinationella kapitalets krig. Och det gjorde att även om Palme naturligtvis då jämförs med andra rika länders statsöverhuvuden höll underbara tal, så ändrade det ju ingenting vad gäller handeln mellan Sverige och USA exempelvis. Den ökade under hela kriget, trots att USA hade dragit tillbaka sin ambassadör. Jag tycker kanske att det var lite odiplomatiskt av mig och många andra att vi inte tog fasta på det stöd som det vietnamesiska folket såg hos Palme, utan att vi bara hackade på honom och begärde mer. Ett ställningstagande som detta i Vietnamfrågan, det var ett historiskt ställningstagande. Det visade sig ju. Därför att det blev en slags vattendelare i svensk utrikespolitik. Och det blev också en vattendelare vad som gäller Sveriges anseende och ryktbarhet utomlands. Detta att det var inte det att man ställde upp just för Vietnam, utan det var att ett land ur i-världen, ur den rika världen, ställde upp för ett fattigt bondeland mot en supermakt. Det vill säga ur någon ur den egna kretsen. Det var något oerhört. Och det förstod ju alla i tredje världen. Och det satte Sverige på kartan med en fruktansvärd styrka omedelbart. Och de som säger exempelvis statsvetare eller vad det är, att Vietnampolitiken inte betydde någonting, de ser frågan väldigt endimensionell. Den hade effekt. Thank you.
det angriparen fruktar är kanske inte endast det tjeckiska folkets självbestämmanderätt. Det är också det polska, det östtyska, det bulgariska och må hända framförallt det ryska folkets längtan efter frihet och självbestämmande. Det var samma lidelsefulla engagemang och retoriska lyft i Palmes tal efter den sovjetiska invasionen i Tjeckoslovakien som i Vietnamtal. Man hade ingenting till övers för de öststatspolitiker som villigt dansade efter Moskvas pipa. Och förvånande så har det uppkallat premiärministern herr Husak, Gustav Husak, till polemik mot mig. Jag har kanske inte någon större anledning att ingå på den polemiken. Jag brukar för all del inte polemisera med, ingå i polemik med presidenten Chö i Sydvietnam heller. Jag tror att det bästa svaret är att säga inrikesministern, polisministern, enligt Aftonbladet, hade häromdagen ett möte med polis- och säkerhetstjänstens ledare och framhöll därvid att ordningsmakten ska göra allt för att avslöja och utrensa reaktionära grupper och individer och i rättan tid och utan kompromiss stoppa deras verksamhet. Så talar diktaturens kreatur till varandra. Det är så. Den metod som Olof Palme använde, som var en överlagd metod, och den gick helt enkelt ut på så att vi måste delta i den internationella opinionsbildningen när det gäller frågor som hotar världsfreden eller människors liv. Och då får man säga från tydligt. Jag kommer ihåg ett samtal mellan Erlander och Jens Otto Krag, den danske statsministern på sitt tid. Då Krag frågade Erlander varför Palme tog i så hårt när han talade om juntan i Grekland. Och då förklarade Erlander att det var Palmes övertygelse att man måste säga ifrån så det hörs för att få effekt. Och här fick det också effekt. Sverige tog sedan ju ledningen för att få bort juntan i Europarådet och sedan så fick ju militären lämna på grund av ett stort internationellt opinionstryck. Och det här var ju en metod som Erlander ställde upp på, men som Palme hade en särskild talang för. Genom sin egen personliga erfarenhet som gick tillbaka till 20-årsåldern, internationella erfarenhet. Och naturligtvis begåvningarna. Le premier ministre Palme a, ce qui est rare dans sa fonction, toujours parlé vrai et vécu vrai. C'est la marque de son style. Et je crois qu'il restera dans l'histoire par ce style, par cette authenticité qui est rare chez la plupart des chefs d'État et de gouvernement. Palme n'était pas en odeur de sainteté auprès des empires, des grandes capitales impériales, je pense à Moscou, à Washington. Mais Palme était un espoir et une référence pour le tiers-monde. Disons, Palme s'entendait mal avec les orthodoxies. Bon. Mais vous savez, tous les gens qui marquent une époque s'entendent mal avec les orthodoxies de cette époque. Et après l'orthodoxie, c'est eux. Donc je suis convaincu que Palme durera beaucoup plus longtemps que ses détracteurs. Har det funnits någon statsminister som sett mer civil ut vid en truppinspektion än Olof Palme? Det skulle vara Tage Erlander i så fall. Förhållandet till Sovjet, den väldige grannen, var som vanligt det stora problemet i svensk säkerhetspolitik. Det gällde samma sak för Palme som för hans föregångare. Att gå balansgång mellan blocken
och att kunna lyssna till både den ena och den andra nationalsången utan att ryckas med. Det hade rått enighet om den svenska neutralitetspolitiken nästan så länge man kunde minnas. Därför var det ingenting speciellt upphetsande över ett sovjetiskt statsbesök, nu när det inte längre var Chrusjtjov som kom. Förhållandet mellan Sverige och Sovjet var som en bukett nejlikor och en hamburgerhatt i bakrutan på en limousin. Men nästa sovjetiska besök var ingen artighetsvisit. En sovjetisk ubåt på grund i Karlskrona skärgård ser Sverige i syner. Är detta en fräck kränkning av våra havsgränser eller är det en fråga om felnavigering? Det här inträffade när Olof Palme befann sig i opposition. Men denna händelse och flera efterföljande sannolika och mindre sannolika ubåtskränkningar blev från denna stund temat i den svenska säkerhetspolitiska debatten. I regeringsställning året efter anklagas Olof Palme för undfallenhet mot den mäktiga grannen i öster. Han beskylldes tala med kluven tunga om ubåtskränkningarna. Olof Palme såg sig föranlåten att säga ifrån i TV. Han läste upp ett hemligt brev som refererade ett diplomatiskt samtal mellan Georgi Arbatov och FN-ambassadören Anders Färm. Den 2 maj träffade jag Arbatov på en mottagning för honom som Oleg Trojanovski ordnade. Arbatov var på gott humör, slut armarna, omfannade mig och tackade för din hälsning. Under vårt samtal framförde jag att du var allvarligt bekymrad och upprörd över ubåtsincidenten. Vi fruktar att inte budskapet går fram och att man i Sovjet inte tar saken på tillräckligt allvar. Om incidenterna fortsätter så kommer de antisovjetiska stämningarna i Sverige att öka starkt. Halva svenska folket kommer att i sommar befinna sig på eller invid Östersjön. Och vid varje larm kommer de att påminnas om Sovjet. Ett alternativ är att vi sänker en ubåt. Citat. Och Olof säger att nu kommer vi att försöka göra det. Slutsitat. Och då får vi se lik från sjömän flyta omkring i vattnet. Det vore en katastrof. Den svenska regeringen önskar att dess budskap tränger fram till någon politiskt ansvarig. Att man beslutar upphöra med kränkningarna. Samt att vi får en signal härom. Palme, видимо, имел какую-то информацию, думаю, ложную. И он мне говорил с возмущением об этом. Я ему говорил, что, Улов, ну, вы можете нас подозревать в чем угодно, но не в том, что мы полные идиоты. Что один раз, когда получилось такой несчастный случай с подводной лодкой, мы теперь обходить Швецию будем за 10, понимаете, миль или больше от ее территориальных вод. Och sen så kallade Bodström-affären. Utrikesministern hade hamnat i blåsväder. På en middag med journalister hade han enligt uppgift sagt att han inte trodde på några ubåtskränkningar. Off record hade han talat, alltså utanför protokollet. Men det han sagt gavs offentlighet i alla fall. Herr Olof Palme, det är alltså så att så fort som det sägs eller skrivs något ofördelaktigt som inte är lämpligt, då ljuger de som säger och skriver det. Och ni själva är vita som snö och talar sanning. Och så förväntar statsministern att vi ska tro att 6 vittnen, 6 erfarna, skickliga yrkesmänniskor med berått mod skulle anklaga den svenska utrikesministern att på punkt efter punkt efter punkt efter punkt efter punkt efter punkt har sagt saker som denna utrikesminister inte sagt. Tror ni ens själva på er egen statsminister, ärade socialdemokratiska ledamöter av Sveriges riksdag? Men därmed har också broarna rivits om säkerhetspolitiken. Jag beklagar det mycket djupt. Men det betyder att vi söker strid över hela fältet.
Det betyder att man måste säga att ett borgerligt regeringsskifte skulle innebära en förändring av Sveriges utrikespolitik. Och enligt min mening en allvarlig fara för Sveriges fred och för den politik som har vunnit burspråk i vårt land. Det går att tysta enskilda människor, men det går inte att utplåna minnet av en faktisk demokratisering, en dröm om ett samhälle utan fruktan, lögn och envälde. Sa Olof Palme och gav den demokratiska rörelsen i Polen sitt och arbetarrörelsens stöd. Generalernas kupp är inte Polens inre angelägenhet. Polens sak är vår, sa han. Men det fanns dock de som ville att han skulle göra ännu skarpare markeringar när det gällde Polen och Sovjets roll. Det gällde också Afghanistan. Varför hör vi inte, varför ser vi dig inte Palme ute på gator och torg och gå med facklar i händerna? Om du ser dem som protesterar mot Vietnamkriget, ja, då ska jag säga att det var skrik. Vadå? Jag menar, om du, här är såvitt jag förstår en gata. Här är såvitt jag förstår ett torg. Och jag ropar av fullaste hjärta, Sovjetunionen bör lämna Afghanistan i fred och lämna den här land. Är du nöjd nu? Ja. Aldrig tidigare har väl en svensk statsminister upplevt något liknande. Havannas flygplats, José Martí, hundratusentals människor jublar när Kubas regeringschef Fidel Castro hälsar den svenska delegationen välkommen. Det första västerländska regeringsbesök någonsin på Kuba. Flaggspel, musik och talkörer med människomassor som väntat i timmar på att få möta den svenska gruppen. No conozco estadista que realmente se preocupa. Vaya, puedo decir en honor de tu primer ministro, de Palma, se puede decir uno de los pocos en este mundo que conozco y un país interesado que tiene conciencia de estos problemas y se ha preocupado de estos problemas, pero y hace un esfuerzo. Lo hace y nosotros lo sabemos en esta dirección y emplea recursos, yo diría que de una manera generosa y además como donación. Pero un solo país, de Europa no es mucho. A mi juicio, Suecia. Palme tillbaka i Mellanamerika. Det var 1984 och den här gången handlade det inte om Kuba utan om Nicaragua. Ännu ett litet land under solen där socialisterna tagit över och kommit i konflikt med USA. Olof Palme hade kommit för att markera stöd för sandinistregeringen. Men han var också ute för att slå ett slag för demokrati och fria val. Och han sammanträffade med företrädare för oppositionen. Men jag legitimerar dem i viss mån genom att träffa dem. Vid det här laget var Palme en välkänd statsman i stora delar av tredje världen. Palme spelade en roll internationellt som inte var vanlig för en regeringschef i ett litet land i utkanten av Europa. Många kritiserade Palme för att han hade så nära och vänskapliga förbindelser med stater som inte levde upp till en demokrati av västerländskt snitt. Palme menade att det gällde att hålla igång en dialog med de nya socialistiska staterna i tredje världen. Annars skulle de bara vara hänvisade till östblocket och kommuniststaterna. Palme blev också en av de drivande krafterna inom den nyvaknade socialistinternationalen där han samarbetade med politiker som Papandreou, Brandt, Kreisky och Soares. Palme stod för en vänsterpolitik som krävde handlingsutrymme mellan jättarna i öst och väst. En politik som uppskattades också av ledaren för västvärldens största kommunistparti. Men noi abbiamo sempre avuto verso
le idee e l'azione di Palme una grande attenzione, una grande stima, un apprezzamento dichiarato, sia per questa visione e per la volontà di costruire in Europa una sinistra, pur nelle differenze di tradizioni, di storia, un superamento di vecchi steccati. E quindi abbiamo sentito, ecco, che in Palme c'era anche per noi non solo delle idee valide da prendere in considerazione, ma c'era un interlocutore fondamentale, nel senso che anche da parte nostra riteniamo che debba essere fatto questo sforzo di una nuova unità delle forze del movimento operaio, delle diverse componenti della sinistra europea, socialisti, socialdemocratici, laburisti, comunisti, se vogliamo affermare nell'avvenire una funzione nuova e una funzione importante che l'Europa può avere, non solo in rapporto ai grandi potenti della terra, ma anche in rapporto agli umili della terra, e mi riferisco alla funzione che l'Europa può avere nel processo di distensione tra Est e Ovest e nell'impegno necessario di risollevamento e di sviluppo dei popoli e dei paesi del terzo mondo. Allt är klart för den officiella middagen för Olof Palme i Alger. Då dyker bomben upp. PLO-ledaren Yasser Arafat på väg till FN-församlingen i New York mellanlandar plötsligt i Alger och infinner sig hos sin arabiske broder presidenten Houari Boumedienne. I 4 timmar stannar Arafat i Alger. Var det oväntat, improviserat eller hade han funderat ut en diplomatisk kupp mot den svenska statsministern? Olof Palme på väg till det handslag som han vet kommer att riva ner opinionsstormar. Arafat var en omstridd politiker, men Palme ville hålla dörren öppen för en fortsatt dialog med PLO. Dialogen, det var själva vägen mot avspänning och fred. Den inställningen försvarade han inför kritiska åhörare i Storkyrkan i Stockholm. Det är på grundval av denna övertygelse som vi inbjudit Yasser Arafat till Sverige. På samma sätt. Kan du säga att Arafats möte den här dagen har fört fredssaken ett steg vidare? Blygsamt naturligtvis, men det visar den enda väg man måste gå för att nå fred. Hatet och terrorn och oförsonligheten kommer aldrig att skapa fred, utan bara samtalet och dialogen. Och ur den synpunkten har det varit en fin dag. Den 4 oktober 1983 flammade det sedan länge pyrande motståndet mot Socialdemokraternas löntagarfonder ut i full låga. Motståndare från hela landet, företagare mest, samlades till en jättelik manifestation i protest mot vad de uppfattade som smygsocialisering av näringslivet. Kritik på samma tema skulle också komma att höras från annat håll. Och ofta var Olof Palme som person som stod i centrum. Han var, påstod hans motståndare, bara en lätt förklädd diktator. Löntagarfonder var bara första steget mot öststatssocialism. Kollektivanslutning och generalklausuler visade vägen. Det påstådda hotet mot friheten i Sverige diskuterades bland annat i en tv-debatt. Staten reglerar människors förehavanden i en utsträckning som är utan motstycke i fria samhällen. Ni som är så beresta, har ni erfarenhet av den förändrade Sverigebilden? Jag försöker informera så gott jag kan, delvis i det syftet att jag vill förbereda en internationell opinion på en eventuell fortsatt utveckling i totalitär riktning. Så att om det skulle gå den vägen, de vet varför vi kommer när vi kommer. Sverige är inte längre landet lagom. Vi är inte längre medelvägens land. Vi är ett ytterlighetsland. När det gäller den offentliga sektorn, det finns ingen demokrati där så mycket makt har tagits från människorna och lagt i politikernas och byråkraternas hand.
många gånger till goda syften i varje enskilt fall, men det blir för mycket totalt. Sven. För kamrater i rörelsen finns alltid en hjälpande hand, fylld med de sekiner vi betalat. Och så blir våra skattepengar rörelsens egen reservkassa. Och uppstår en konflikt mellan någon del av den socialdemokratiska rörelsen och en myndighet, ett företag eller en människa, då väljer den socialdemokratiska regeringen sida. Då är det maktens brödraskap som gäller. Och när de styr så samlas facklig makt, politisk makt och genom fackföreningsfonderna ekonomisk makt på samma händer. Och det är de svagaste, de vanliga människorna som vill fatta sina beslut och inte bara välja kongressombud som fattar besluten åt dem. Det är de vanliga människorna som drar det kortaste strået. I den senaste valrörelsen dök det upp ett nytt begrepp, systemskifte. Det byggde på samma anklagelse att Olof Palme ville ändra Sverige i grunden. Vi behöver inget systemskifte i Sverige. Vi ska behöver ingen avveckling av välfärden. Vi ska utveckla och förbättra det samhällssystem vi har. För jag känner ingen bättre någon annan. För Sveriges bästa, nej till löntagarfonder. Vilka vapen världen hade skaffat sig. Stormaktsblocken kunde förgöra varandra och världen runt omkring flera gånger om. Det var inte konstigt att en opinion började växa sig stark mot rustningsvansinnet. En av de röster som världen började lyssna till var Olof Palmes. De ledande stormakten är som två skorpioner i en flaska. Båda med möjlighet att döda den andra, men endast till priset av sitt eget liv. Palme hade samlat en grupp människor kring sig, erfarna politiker från en rad länder, inklusive USA och Sovjet. Det var Palmekommissionen. Den hade satt som sin uppgift att studera nedrustningsfrågor och komma med genomarbetade, konkreta förslag. En av delegaterna var den tidigare amerikanska utrikesministern Cyrus Vance. En annan var den sovjetiske politikern Georgi Arbatov. Different backgrounds, ideologies and views on many of the questions. Я думаю, мало кто так понимал реальности ядерного века, как понимал Олаф Пальме. Поэтому и комиссия Пальме возникла. Поэтому идеи вот эти вот, которые носились в воздухе, они были в умах у всех, начиная от Эйнштейна и даже, может быть, до него. Вот что безопасность стала другой проблемой. Ее можно решать политическими только средствами и только вместе с другими, не за счет противника. Ты обязан с противником решать и думать о его безопасности тоже, не только о своей. Тогда ты будешь сам иметь безопасность. Вот эти все, казалось бы, простые истины впервые были сформулированы при его самом активном участии в докладе его комиссии. И сейчас они, в общем, в значительной мере вошли в политическое мышление, современное. Не мышление динозавров, а современное мышление. И я бы сказал, вот в нашей политике эти идеи очень ярко сейчас выражены. Till slut skulle Palme bli medlare i ett krig. Kriget mellan Iran och Irak. Det var ett personligt uppdrag. Och Palme kom mer och mer att framstå som en fredens än en stridens man. Men Olof Palme blev aldrig någon diplomat i vanlig mening. Inte ens bilden av honom som den ensamme medlaren i öknen kunde utplåna en annan bild. Bilden av en man som det alltid stod strid kring. Vad var som gjorde Olof Palme så kontroversiell?
verkligheten. Verkligheten är kontroversiell, är stridbar, konfliktfylld. Med över 120 krig efter vad det vi kallar andra världskriget som har pågått efter den tiden. Med 40 000 barn som dör varje dag. Med 100 nationer av FNs 160 där det begås brott mot mänskliga rättigheter. Det tror jag är den verkliga orsaken. För våldet är demokratins motsats. Det är tron att man genom övergrepp ska påtvinga andra människor sin övertygelse, göra det för egen vinnings skull, tillfoga andra människor lidande. Till sist vet vi ju att våldet kan triumfera på kort sikt. Men på lång sikt är dess situation hopplös. I would cite an old countryman of mine who went over to the United States and became a labor organizer, Joe Hill. He said, don't mourn, organize.